Ett gammalt välkänt företag är aktiebolaget Separator, vars huvudsakliga produktion bygger på uppfinningen av separatorn och mjölkningsmaskinen. Redan tidigt insåg man behovet av en försöksgård och därför inköpte Hamra gård 1894. Lång tid har nu förflutit sedan tillverkningen av den gamla tryckmaskinen började. Den imiterade handmjölkning och drevs med tryckluft som pressade samman ett par gummikuddar om spenen. Djurskador blev ofta följden av denna hårdhänta behandling. 1912 kom Omega-maskinen i marknaden och därmed var man framme vid principen för den moderna, fulländade mjölkningsmaskinen. Sedan lång tid tillbaka har Hamra även stått i lantbruksundervisningens tjänst som elev och demonstrationsgård. På Hamra finns det en ettårig utbildningskurs för ladugårdsförmän och två stycken tremånaderskurser för ladugårdsskötare. Den senare besöks mest av blivande veterinärassistenter och lanthushållslärarinnor. År 1943 tillkom dessutom den ettåriga praktisk-teoretiska lantmannaskolan. Till sist anordnas vanligen under november-december en kontrollassistentkurs i samarbete med hushållningssällskapet. Här får eleverna bland annat lära sig att handha byterometern och göra exakta fetthaltsbestämningar. Man får även lära sig att göra upp en foderstat och kontrollbokföring. Slutligen har Hamra en rent praktisk utbildning av lantbrukselever. Huvudsakliga arbetskraft utgörs av elever och därför är det naturligt att denna film ansluter sig till elevårets rytm. Vid kursernas början omkring månadsskiftet oktober-november är säsongens jordbruksarbeten i huvudsak avslutade och eleverna sysselsättas i skogar och djurstallarna, i verkstäder och kontor. Vintertid delas dagen vid Hamra ungefär lika mellan praktiskt arbete och teoretiska studier. På Hamra, där undervisning och praktiskt jordbruk är så nära knutna till varann, blir även undervisningen så långt möjligt praktiskt utformad. De gamla katederföreläsningarna inskränkas till ett minimum och praktisk åskådningsundervisning får stor plats på schemat. Och på denna lätt dissekerade modell nöter man in hur en ko ser ut inuti. Flyttar vi ner i maskinhallen så finner vi att här får eleverna de första kunskaperna i skötseln av lantbrukets maskiner. När det våras på Hamra så möts skolbänkarna mindre hårt. Våren en bråd tid på ett modernt lantbruk. Nu återfinner vi eleverna i färd med tillämpningen av de kunskaper de förvärvat under vintern. Snabba framsteg, gräset växer i betesfållorna och tidigt en vårmorgon släpps korna på bete. Det är rent sydländska scener som utspelas i glädjen över den nyvunna friheten. Snart återfinner vi djuren ute på betena under lite värdigare former. I besättningen finns ett inslag av både låglands- och jerseykor för att man ska kunna pröva de nya mjölkningsmaskinerna på dessa raser. Vid separators tillträde fanns en blandrasbesättning på Hamra. Denna slogs ut och ersattes med djur och ersetyp, dels direkt införda från Skottland, men huvudsakligen härstammande från importerna till Skarhult 1847. I sammanslagningen med RSB-rasen 1928 inköptes en del sådana djur, men alltjämt dominerar de gamla ersefamiljerna
i den nuvarande SRB-besättningen på Hamra. Besättningens medelavkastning är omkring 210 kilo smörfett med en fetthalt av cirka 4,3% och djurinflammationer hör till sällsyntheterna. Mellan 30 och 40 elever lär sig mjölka såväl med maskin som för hand. Största delen av besättningen eftermjölkas inte. En bra mjölkningsmaskin, riktigt skött, kan helt ersätta handmjölkningen. Här en bild från mjölkrummet med dess moderna kylmaskin. Efterfrågan på avelsdjur från Hamra är mycket stor och tycks öka allt mer, eftersom köparnas intresse inriktas på djurens produktion. Vad kommer det att bli av de här sällskapssjuka ungtjurarna? Här är en av Sveriges bästa tjurar, 499 Getinge Hero, vars döttrar producerat i genomsnitt 222 kilo smörfett per år. Och här har vi gårdens kronprins, 468 Hamra Hero. ...262 Berga Hero är den tredje stamtjuren. Och här till slut några bilder av deras döttrar, blivande högmjölkare. Men slåttervallarna växer fort. Slåtterlastaren kommer fram för att underlätta den tidiga vallskörden för ensilage. Det är en gammal självbindare som genom en enkel ombyggnad spar mycket arbete. Arbetena följer slag i slag. En modern traktorhacka håller rotfrukter och oljeväxter odlingsfria. På försommaren kan torkan bli för svår för betesfållorna. Men då finns en effektiv konstbevattning som möjliggör en hög och jämn avkastning. Kampen mot ogräs och skadeinsekter föres med modernaste hjälpmedel. Här har flyget tagits i anspråk för bekämpning av rapsbaggen. Det gäller för föraren att vara säker på hand och ha goda nerver. I den högproducerande kons foderstat räknar man med ett rejält höfoder som grund. Och därför lägger man på Hamra stor vikt vid höberedningen. Tidig skörd börjar här för ett fullgott foder. Thank you.
Man är snart mitt uppe i skördebrådskan och skördetröskan är igång hela dagarna. Här är det rapsen som skördas. Strax efter är det dags att börja med stråsäden på himmelsbodaskifterna. På en gård som Hamra med många djur är det viktigt att ta vara på halmen, vilket sker med en modern halmlastare. Nej då, det här är inte en bild från Amerika. Vi är fortfarande kvar på Hamra. Man har med framgång försökt sig på majsodling. Här växer den manshög och hampbindaren kan skörda ett utmärkt ensilagefoder. Foderrotsfrukterna tas ur jorden med användande av enkla och billiga redskap. Rotfruktsodlingen är relativt omfattande för att man ska få en fullgod foderstock. Och så ska till sist jorden plöjas för nästa års gröda innan den går in i vinterdvalan. Så slutar Hamras år och vi lämnar gården som är en länk mellan storindustri och jordbruk. Gården som lär och producerar.